Wind King. I patrol this land by... Är det här man behöver göra för att komma till sista... A Yaogwai lurks in these sands. A scourge to the common folk. Our king seeks to subdue it. Commoners must not intrude. Slutbossen är det, men jag trodde det var typ nere där vinden var, där vi var på väg förut. Ja. It will be on my head if any heedless... You scorn my words? Hey, pussycat. All of you served to the king's dinner! Tiger Vanguard! Okej. Okay. Han öppnar med fusk. Då är jag. I kiss a cat. Aha. Nu så, gå. Fan, första försöket! Yes! Jag gillar när jag är skillad sådär. Eller på något sätt... Jag vill inte ta cred för att jag är så jävla bra. You wield grand might. Brave soul, why not use this might to aid my king's good deed? Jag gillar liksom... Han börjar bli gammal, det såg vi. Tiger Kelly. Tally menar jag. Tiger Tally, curious. Okej, okay, vi pratar med det. Our king comes from Mount Lingshan. His kind heart seeks to end the place's suffering. The Yaogwai's skills run deep. Yet with your help, our chances will be doubled. Mm-hmm. The king is just ahead. With my meager skills, I cannot join you. Please, go aid him quickly. Being a father of two little ones, my life is not mine to give. Worry not, the Yellow-Winged King is a noble disciple from Mount Lingshan. Go and meet him. A good karma awaits you there. Du säger någonting mer, eller? Worry not, nope. The Yellow-Winged King is a noble disciple. Kingdom of Shahali. Bara för att jag kunde förstöra. Vi ska ta... Vart... Där. Jag har taskig hälsa och jag har ingen healing. Så att, ja, vi ska hit. Det känns ju som att det kan vara värt att springa igenom. Vissa banor eller kapitel igen så här. Alltså. Ja, där uppe står han. Jag tyckte det såg ut som att det fanns någon kista åt det här hållet. Där hade vi en kista.
Det var en kista. Någon har lootat den. Det var den här kistan jag först tyckte jag såg. Not of Voidness. Gold Ridge Beast. Ja. Här har också en kista som är öppnad. Vi får en sån här seed, så jag misstänker att någonstans så kommer vi träffa någon som vill ha massa seeds. Har vi två levels, två sparks att använda. Okej, det känns som att vi kan komma ner i mitten, men vi ska prata med killen som står uppe och det är ståtlig ut uppe där. Med stor sköld och värsta trident liksom. Jag tyckte när vi mediterade det såg ut som att det fanns någon flower power åt det här hållet. Som sagt, innan vi springer upp ska vi bara kolla om det finns något spännande loot. Vi hittar en kista där borta. Här hittar vi en kista till. Se. Det är vad man missar om man inte utforskar. Just go for it, man. Mindcore. Vet vi vad vi ska ha användning för? Permanent uppgradera liksom sin hälsa och grejer det. Ja, jag räknar med att jag inte kan. Här kan man springa ner också då. Jag antar att han ska framkalla bossen och sen ska man springa ner och döda bossen. Det är så det är. Han är inte liten katt. You bested my vanguard. Then you do indeed have skills. Han var ju mer en råtta i för sig. Even my samadhi wind can't hurt it. There is only one way to draw out this yao. I'll sound the drums and it'll come forth. If you are willing, I ask you to seize its vessel at the right time. Then the Yao Guai will be mine. Oh. Oh. Lite Dune över det hela. The Beetle! Är jag redo för en sån här fight? Tuban.
Okay. Here, at the western end of the world, each day the sun sets and boils the sea. The boiling hiss is sharp enough to ravage babies in their cradles. The people sound drums to counter the impact, but the drums draw this Yao Guai. The vessel this Yao Guai holds protects it from me. Your boldness in venturing here is clear. Aid me with this. Okay. It's right here, beneath us in the sands. Together, we shall rid the people of this wretched Yao Guai. Okej, okay. Är det? Har du något mer att säga innan jag springer ner och dör? It's right here, beneath us in the sands. Tydligen ingenting. Ah, spännande då. Jag har inte använt direkt några flaskor på slutet heller som typ boostar defense, hälsa, damage. Det är väl bara Geronimo, typ. Men vad fan? Det är typ ingen damage där. Kan vi göra damage där? Ja. Okej, en dubbel swipe ibland. Nej då! Jag stod för nära och gjorde den där. Jaha. Här skulle det faktiskt mer... Gör damage, gör nytta. Vad händer nu då? Interesting! We're running away! Here it comes! Det blir inte mycket pengar. Vi har massa hemmavinster och USA vinner något, okej. Okay. Ja, men det är som sagt, vinner... Argentina och Brasilien. Nu var förlorar ju... Eller förlorar ju... Okej. Du ska inte göra någonting. Han låter mig göra allt jobb här. Det är liksom... Nej, då var jag för långsam.
Jag kan få 12 eftersom jag inte var det. Jag bommar ju Portugal här. Jag ska väl se hur det ser ut då. Men jag misstänker att jag är glad om jag får tillbaka typ 100 jag satsat liksom. Ja, Argentina, Brasilien vinner. Då lär det inte bli direkt någon vettig utdelning. Just nu ser det ju bra ut. Men det är ju för att Argentina och Brasilien inte har spelat ännu. Ja. Jag gjorde inte direkt super mycket damage på honom. Det är en sån här seg fight. Man måste vara jag måste bara lite bättre på typ dodge undan och grejer. Så tror inte jag att det är så en farlig fight. Och det här är egentligen. Men hejdå. Yes. Hejdå. Jag tycker han är jävligt kamouflerad med sina attacker mellanåt. Nu är han simmar ner lite igen här, ja. Ungefär samma visa. Vi kommer så här långt, jag har typ ingen hälsa kvar. Tur tror även. Gäller att dodge här precis i rätt tid. Nu var fjärkt jag. One must rely on non-defense. Det var ingen rolig fight. Alla, de flesta fighterna var helt okej. Jag sparar den. Jag ska springa och kolla lite. Ska vi se. Off. Och för incense, det andra hållet här. Vi ska tillbaka till... Temple Entrance. Och så ska vi försöka komma till den där simrande sköldpaddan och ta den looten. Men det är fett ändå. 13 rätt, det är väl alltid en klapp på axeln för det, även om det är dålig utdelning. Så, fokus här.
Som sagt, vi bryr oss inte här. Det är det här vi bryr oss om. Men jag vet inte vad han började göra där. Det verkar inte som att man kan lätt komma upp dit. Klart det går att komma dit, men undrar hur man kommer dit. Ja, jag vill fortsätta neråt här då. Yellow Wind Formation. Okej. Okay. Jag trodde det här var... Den andra porten som vi låste upp. Jo, det var precis. Så innan vi går in i virvelvinden och kollar så ska vi kolla vänster här då. What is this? Meditationsplats, du är ju ändå gå upp en level. Alltså det är synd att mänskligheten en gång i tiden gjorde väldigt mycket schyssta grejer liksom. Så hackar jag en massa stenstatyer, berg och grejer. Och nu är det bara, nej, boring. Boring architecture, liksom. Vad har du, min farbror? Held by gales to and fro. Changed from our former glow. When the Long King defied the court, the Jade Emperor was set to punish his entire house. The four sons of the Long King, deities of the four waters, men, deities, not even they have control over their destinies. Once caught in the threads of karma, all are mere offerings of the platter, four longs for the four waters under the sky. Their destiny is sealed as yours and mine. When the Long King defied the court, the Jade Emperor was set to punish his entire house. The four sons of the Long King, deities of the four waters, deities, not even they have control over their destinies. Once caught in the threads of karma, all are mere offerings of the pattern. Four longs for the four waters under the sky. Their destiny is sealed as yours and mine. When the Long King defied the court, the Jade Emperor... Tack för historielektionen. Det här trodde jag skulle vara slutbossen. Besides every sage, a villain resides. Beneath every mountain, precis. Where disparities persist, bloodbaths may arise. I cannot escape. And Lord, can you? Vad fan, det är ju han som hjälpte oss där borta i gånggången, för fan. Thank you.
Aj då. Oh, snygg. Yes! Who in all the realms can withstand his power? Där var jobbigt. Jag tog hand om... Oj! Ja, ja, tack för att du bara valde att byta typ värsta bas där. Icke okej. Wow! Ouchie! Jag har ingen hälsa kvar. Wow! Jag är typ död. Nu är jag död! Ja, jag fan... Där dog jag. Jag vet inte om jag tryckte på... Jo, jag måste väl ha tryckt på... typ Eton. Vad jag funderar på, om man dödar honom här, då kanske han inte hjälper en att få fram bossen där. The Beetle. Alltså jag bara tänker... Och då är det två saker, eller tre saker jag funderar som på. Ena är ju, hur kommer jag till den här sköldpaddan när man glider ner sanden där? Det andra är hur vi hjälper NPC-karaktären som är typ försenad. Och sen den tredje är ju den här Buddha-stenen där. Som man bara, som kommer upp en text på att man bara typ 6. Om man säger så. Men det är dags att lägga sig. Då vet vi imorgon. Då är det bossfrillan som gäller. Det här var snyggt. Så. Om man säger så. Så då tar vi det därifrån. Tack alla som var här och tittat. Nu är det läggdags för en annan ålderman. Ha det bra och lycka till Limpan med styrktipset. Om det blir etter och sen om USA vinner. Det var ju träningsmatch där mot Mexiko. Vilket gör att det kan gå lite hur som helst när det är träningsmatcher. Men godnatt på er. Ha det fett bra. Game on på er. Game on.